Det var så helt härligt att se solen gå upp och höra morgonpysslandet av kvinnorna och barnen och kamelerna och getterna. 24 var jag då när jag jobbade 2 år i södra Somalia, och då hade jag liksom backpacken på ryggen och så hade jag då fullt med tänger och oxytocindropp och allt man kan behöva som barnmorska, sugklocka och grejer i den här. Så hade jag en counterpart eller en utbildad barnmorska som gick med mig. Och så utbildade vi traditionella barnmorskor. Och ända sedan dess så har det liksom alltid funnits den här längtan också att jag skulle få jobba ute i världen mer. Och det har ju drivit mig, tror jag, genom hela mitt yrkesval. Det är liksom min livsstil, det är jag. Nu utbildar jag inte längre traditionella barnmorskor, utan nu har det gått 30 år och nu utbildar vi mastrar. Lärare och ledare som kan liksom ta hand om landet och ge vidare den kunskap de har för att rädda kvinnor och barn. För jag tror på utbildning, jag tror verkligen på utbildning av kvinnor. I och med det här med NGL eller Next Generation Learning och de här webbaserade verktygen som man kan använda, så kan man ju också nå till platser dit man till exempel faktiskt inte vågar åka. Men fortfarande kan du träffas så att säga och vara nära varandra och ha undervisning och seminarier och prata och förstå och dela och alltihopa. Och vi önskar ju göra det egentligen överallt i hela världen, driva de här frågorna, eftersom världen har blivit så liten när man använder NGL. Egentligen är väl alla välkomna in i den lilla NGL-världen som jobbar för kvinnors hälsa och gör det nätbaserat. Men här på Högskolan Dalarna så har vi ju ett litet lärarlag, kan man säga, som står för det, att vi utbildar nätbaserat och webbaserat lärande och försöker nå våra medsystrar liksom, på olika delar av världen. Och det skulle inte gå om man vore mindre flexibel eller hade mer rigid organisation faktiskt. Så det är unikt. Samtidigt så har vi väl också kanske dragit till oss individer som är mer flexibla kanske och lite tokiga. Som vill och så är det livet liksom.